Välkomna att fira digital gudstjänst med oss här idag i Sankt Andreas. Idag är det heliga trefaldighetsdagen. Och precis som vi hör av namnet så är det tema Fadern, Sonen och Anden. Och det är det som inleder den tid som vi kallar för trefaldighetstiden och som faktiskt är den längsta på hela kyrkoåret. Och färgen är grön. Idag är det vitt eftersom det är en festlig dag. Men under resten av trefaldighetstiden så är det grönt. Och det gröna, det står för växande och mognad. Inte bara skörden som växer och frodas utan också vårt inre, vårt själsliga jag. Och att vi får växa som människor i tro och tillit till Gud. Ett tema för dagen också som dagen har fått på senare år, det är missionsdagen. Och det handlar naturligtvis om mission, hur sprida evangeliet. Och både mission och synen på människan återkommer under hela trefaldighetstiden. Och också handlar många av texterna om hur Jesus möter människor där de befinner sig. Vi ber dagens bön. Trene Gud, du är större än vad ord kan utsäga. Av dig och genom dig och till dig är allting. Vi prisar ditt namn, dig helige Gud, tillhör ära. Amen. Jag ska läsa evangelietexten för idag och den är hämtad från Matteus evangeliet, 11 kapitlet. Vid den tiden sa Jesus: jag prisar dig, Fader, himmelens och jordens Herre, för att du har dolt detta för de lärda och kloka och uppenbarat det för dem som är som barn. Ja, Fader, så har du bestämt. Allt har min Fader anförtrott mig. Och ingen känner Sonen utom Fadern, och ingen känner Fadern utom Sonen och den som Sonen vill uppenbara honom för. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Att dölja någonting, det har en ganska negativ klang för oss människor. För om vi döljer någonting, då är det någonting som vi är mindre stolta över. Eller kanske någonting som vi har gjort fel och som vi inte vill ska komma fram och se dagens ljus. Men i dagens evangelietext så handlar det inte om att dölja någonting som vi skäms över eller någonting sådant. Utan det handlar om den fördolde guden som Martin Luther så vist kallar Gud för. Och Gud kan i många fall vara dold för oss och ibland så kanske han till och med medvetet döljer sig för oss. För att vi ska kunna upptäcka vem Gud är. I texten står det att han döljer sig för de som är fulla av kunskap och visdom. Men att vi ska öppna oss för Gud som ett barn. Att det är till barn, vi ska vara som barn för att Gud ska kunna öppna sig för oss. Och det kan ju låta lite märkligt, det är ungefär som att kunskap och visdom, det är ingenting att ha. Men däremot att vara som ett litet naivt barn, det är en god sak för att kunna lära känna Gud. Men med detta menas naturligtvis inte att kunskap och visdom skulle vara fel. Det menas bara att med kunskap och visdom kan vi inte helt och hållet uppfatta Gud heller. Utan att vi måste nalkas Gud som ett barn, öppna, fyllda av tro och tillit för att på så sätt lära känna Gud. Att lära känna Gud, det kan ju vara som att lära känna en människa, fast mycket större förstås. När vi möter människor så brukar vi först kanske bedöma dem efter vad vi ser. Det är ju ganska naturligt egentligen. Det kanske är så att vi tänker att det här är en vacker eller ful människa, en klantig person, en dum människa eller en snäll person. Bara utifrån vad vi ser.
Men då har vi ju verkligen missat personen som helhet. Då har vi inte gått på djupet på något sätt. Och det måste vi göra för att lära känna en annan människa. Vad som finns i den människans inre. Och inte bara på det vi ser, utan bara i ord och handlingar och i ett möte. Så kan vi lära känna en människa. Och det är också så som vi kan lära känna Gud. Guds tre gestalter, Fadern, Sonen och den helige Ande. Gud har valt att söka oss på olika sätt, att uppenbara oss på olika sätt. För att det som är så stort att vi inte kan riktigt ta det till oss och förstå ska kunna landa i våra hjärtan. Och att vi kan lära känna Gud på det sättet. Vi människor är ibland så funtade att vi uppfattar oss själva som att vi är på ett sätt. Vi vill vara på ett annat sätt, kanske. Och vi uppfattas på ett tredje sätt när andra människor runt omkring oss ser oss och lär känna oss. Det är naturligtvis inte samma sak med treenigheten, utan treenigheten, det är ju tre olika sidor av en och samma Gud. Anden är livet, räddaren och hjälparen. Sonen är frälsaren. Och Gud är Gud. Fadern är Fadern. I Gamla testamentet så säger Gud, när han möter Moses i den brinnande busken, så säger han: jag är den jag är. Och i de orden ligger det ett otroligt stort djup. Det är precis vad Gud säger: jag är större än vad du någonsin kan föreställa dig. Och det är gott alltid naturligtvis att få ta till sig det. Att Gud är större än vad vi någonsin kan förstå. Därför att samtidigt så finns det här med tilliten och tron, öppenheten. Att vi får vara öppna för Gud. Inte låsa om oss, stänga in oss. Kanske bli fyrkantiga och aviga. Både gentemot vår nästa och mot Gud. Utan istället att få vara som barnet. Tro och lita på Gud. Och framförallt att vi får öppna oss för Gud. För att ledas rätt i livet. Det finns en psalm skriven av Britt G. Hallqvist. Psalmen 90. Den tycker jag exemplifierar väldigt fint en sån här dag. Vad det handlar om. Psalmen heter Blott i det öppna. Blott i det öppna har du en möjlighet. Låser du om dig, kvävs och förtvinar du. Ut i det fria skall du med Herren gå. Kraften fullkomnas mitt i din svaghet då. Leva i världen, omvänd till verklighet. Vänd mot Guds framtid, följd av hans trofasthet. Mörkret du möter, aldrig i ensamhet. Blott i det öppna ligger din möjlighet. Och så är det. Det är det öppna som vi har möjligheten. Att öppna oss för andra människor. Att öppna oss för Gud. Det finns en rolig historia från 1700-talet. En engelsk författare som idag kanske är något bortglömd, som heter Charles Lamb. Han var ute och gick med sin hustru. Och så möter de en man som går förbi dem. Och då säger Charles Lamb till sin hustru: den här mannen tycker jag inte om. Jag gillar inte hans uppsyn. Men hur kan du veta det, säger hans fru. Du känner ju inte honom. Hade jag känt honom så hade jag förmodligen tyckt om honom, svarade Charles Lamb. Och det är kanske så många gånger att det som är fördolt för oss, både Gud och andra människor, plötsligt visar sig på ett helt annat sätt när det dolda visar sig på riktigt och i full sanning. Låt oss be. Vi tackar dig, Gud, för din son Jesus Kristus. Tack för att du har blivit människa i honom. Tack för din helige Ande.
Vi ber att du ska vägleda oss i ditt ljus. Att du ska göra oss fyllda av tro och tillit och mod och kraft. Att du ska fylla oss med det. Vi tackar dig för att du som är större än vi ser och större, att du hör för den vi ber. Att du finns mitt ibland oss, både som sonen, anden och som fadern. Allt detta ber vi om i din son Jesu Kristi namn. Amen. Vi ber och tänder ett ljus. Vi ber för fred i vår värld och i våra hjärtan. I det stora och i det lilla. Vi tänker speciellt på Israel-Palestina. Vi tänder ett ljus och ber för klimatet och vår miljö. För det som oroar oss. För forskningen och för hjälp att kunna se vad vi själva kan bidra med. För hållbarhet. Vi tänder ett ljus och ber för kampen mot coronaviruset. För alla som är speciellt drabbade på olika sätt. Vi ber för att vaccinet ska verka på ett gott sätt. Vi ber att viruset ska ge vika. Vi tänder ett ljus och ber för ungdomarna som konfirmerades i vår kyrka nyligen. Var med dem på deras livsväg. Vi ber för bönerna i förbönsboken och alla våra egna personliga böner som vi får lägga fram inför dig. Vi tänder ett ljus och tackar för alla goda krafter. För allt det fantastiska i våren. På blommor och fågelsång och gula rapsfält. Tack. Vi ber också sinnesrobönen. Gud, ge mig sinnesro. Att acceptera det jag inte kan förändra. Mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Amen. Låt oss så be den bön som Jesus själv har lärt oss. Låt oss be vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske. På jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning. Utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Tag så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.